allihopa och välkomna tillbaka till en helt ny video här på min kanal. Idag så ska jag göra en video som är ganska rolig att göra, för att den här videon gör så att om med många saker jag kanske inte har berättat för någon och massa saker ni kanske inte vet om mig, så ni får lära känna mig väldigt, väldigt bra. Dagens video kommer att vara en jag har aldrig, så att jag vet inte vad det är för frågor, ingenting. Men dagen till ära så kommer jag dricka vatten, för jag älskar vatten. Vad väntar vi på? Jag tycker att vi kör igång på en gång. Det kan ju vara bra att ha en mobil också. Jag har en app här där det är 30 frågor, så att jag tänker att vi tar dem, går igenom dem och så får vi se vad det är frågor. Jag har ingen aning, så att vi sätter igång. Jag har aldrig haft sex med en ex-kompis. Jag har aldrig haft sex med en kompis ex. Nej. Jag har aldrig blivit grövre misshandlad. Tyvärr. Jag har aldrig stulit från en vän. Ni vet typ, oh my god, du har det läppstiftet jag vill ha. Oj, det råkar bli mitt. Jag gör inte det längre. Så mina tjejkompisar, ni kan vara lugna, jag lovar att inte ta ett smink eller så. Jag har aldrig tänkt på någon annan under sex. Nej, jag skojar. Jag har aldrig badat naken tillsammans med någon av det motsatta könet. Jo, min pojkvän. Jag har aldrig haft en KK. Nej. Jag har aldrig blivit eller gjort någon gravid. Nej. Jag har aldrig dumpat någon på ett elakt sätt. Alltså elakt sätt. Jag gjorde det inför skolan, hela skolan. Jag har aldrig haft en sexfantasi om någon av personerna som är i det här spelet. Om jag skojar. Det är bara jag här för fan. Jag har aldrig ljugit om hur många personer jag haft sex med. Nej. Jag har aldrig haft ihop med det med två samtidigt utan att den andra vetat. Nej, aldrig i hela mitt liv. Jag har aldrig onanerat hemma hos en kompis. Nej. Jag har aldrig lämnat ut fel telefonnummer så personen frågan skulle kunna ringa. Det var en på tåget som frågade om mitt nummer och gick inte ifrån från, så jag gav mitt nummer, så jag gav något helt annat. Jag vet inte vad det var för nummer. Jag har aldrig varit otrogen. Nej. Jag har aldrig fejkat en orgasm. Jag har aldrig haft sex i en kyrka. Nej. Jag har aldrig haft trekant. Nej. Jag har aldrig haft sex med mer än en person under ett dygn. Jag har aldrig haft sex när det var någon annan i rummet. Nej. Jag har aldrig tjuvlyssnat på någon annan och sex. Ni som följer mig på Snapchat, ni vet vad som hände inne på hotellrummet när jag var där. Jag har aldrig dejtat någon som var 10 år äldre än mig. Nej. Jag har aldrig snackat skit om min bästa vän. Den här hoppas jag att alla kan dricka på, för att jag är 100% ärlig i detta spelet. Så att, såklart. Man har alltså det finns ingen människa som inte har snackat skit om dem. Så att det är bra. Jag har aldrig spelat strippoker. Nej. Jag har aldrig blivit anhållen eller arresterad. Jag har aldrig skickat nakenbilder på mig själv till någon. Jo, till min pojkvän. Jag har aldrig knarkat eller rökt på. Nej, och rekommenderar inte att någon ska göra det heller. Jag har aldrig skämts över min pojkvän / flickvän. Nej. För då, nej. Aldrig använt en sexleksak. Nej. Okej, nu var det slut på frågorna. Det här är ju jävla hade fått. Jag har aldrig haft en könssjukdom. Nej, det har jag heller inte haft. Jag tänker att det gick ju här så jäkla snabbt, så vi tar en annan. Okej, vi tar några till. Jag har aldrig låtsats tappa mina nycklar som ursäkt för att sova hos någon. Nej. Jag har aldrig varit avundsjuk på någon. För att den har fått bättre betyg än mig. Jag kan dricka upp hela den här. Jag har aldrig kysst min drömkille i regnet. Jag har aldrig hånglat i kollektivtrafik. Wow, jag vet inte. Jag tror inte det. Jag har aldrig haft sex med någon från min skola från mellanstadiet. Nej. Jag har aldrig flörtat med min kompis partner. Nej. Jag har aldrig lämnat tillbaka en present från min partner. Nej. Jag har aldrig övat min autograf. Jag har aldrig skrivit en dikt om mina känslor. Jag har aldrig skolkat för att träffa någon som jag hånglat med. Nej. Jag har aldrig gjort en till high five för att den första var dålig. Men vad fan är det för frågor? Jag har aldrig köpt ett dagen efter piller. Fan, gud, jag måste ta mina p-piller. Vad är det för dag idag? Söndag. Men fan. Jag har aldrig pratat om blommor och bin med mina föräldrar. Jo. Jag har aldrig lagt på luren för en telefonförsäljare.
det går på hela tiden. När jag ser ett sånt här nummer, jag bara nej. Så här, jag vet, det kan vara en kompis, jag vet inte. Men jag lägger alltid på. Jag har aldrig taggat en kompis, ett taggat en kompis inlägg på Facebook. Jag var liten. Jag har aldrig gjort nummer 2 i skolan. Skitäckligt, jag vet, men jag måste vara ärlig. Jag har aldrig gjort helikoptern framför någon. Nej. Jag har aldrig använt en raggningsreplik. Jag har aldrig misslyckats på förra provet. Nej, för jag... Jo, nej. Inte när jag kört. Jag har aldrig varit rädd för att kolla bankkort efter en hel galen utekväll. Inte utekväll, men efter man har shoppat så att... Jag dricker på den för att jag... När jag shoppar, så. Jag har aldrig haft en nära döden upplevelse. Jag var nära på att bli påkörd av en bil när jag cyklar. Jag har aldrig använt falsk ID för att komma falsk ID och kommit undan med det. Nej. Jag har aldrig varit skallig. Nej. Jag har aldrig skaffat piercing. Jag har aldrig kollat porr i skolan eller på jobbet. Jag har aldrig blivit sexuellt upphetsad av mina kompisyskon. Nej. Åh, fy fan. Jag har aldrig kräkt i min egen mun och svalt i den efteråt. Vet ni någon gång när man rapar och man får typ en sur uppstötning? Gälls det? Jätteäckligt. Jag har aldrig haft handställning. Jag har aldrig utnyttjat en full tjej. Nej. Men ja, jag har aldrig skickat bilder på min avföring på över Snapchat. Nej. Jag har aldrig blivit full ensam. Nej. Jag har aldrig tappat min mobil till Johan. Nej, alltså jag är så glad av det. Vet ni hur många gånger jag bara såhär, typ med mobilen. Mm. Jag har aldrig haft sixpack. Jag har det. Bitch! Nej, men ja, jag har... Ja. Visst, jag hade. Okej. Okay. Jag har aldrig tappat en tand. Skolkat från en lektion för att slippa hålla en presentation. Varit på dubbel date. Tror inte det alltså. Jag har aldrig duschat med en kompis. Jo. Jag har aldrig brutit ben. Jag har aldrig gått runt naken hemma. Jag tänker att det där var det sista. Det här kanske inte blir jätterolig video tänker jag. Men jag, ni får den ändå för att det är så här, ni får veta lite saker om mig som ingen annan vet. Om ni vill att jag gör den här videon med en kompis eller om jag gör det med Jakob eller någonting så får ni jättegärna gilla den här videon. För då vet jag det så kanske det blir lite roligare då man får förklara lite mer om ens historia. Jag hade inte så mycket att förklara om mina historier. Mer än att jag höll på att bli påkörd av en bil. Alltså det var... Inte jätteroliga, jag aldrig. Men i alla fall, jag hoppas i alla fall att ni gillar den här videon. Och så får ni inte glömma att gilla den här videon och prenumerera för ännu fler videos. Jag blir så himla glad för att alla tycker om min redigering och mitt jobb jag lägger ner på det här. Jag tycker det är så himla kul. Men i alla fall, ni får ha det bäst. Puss och kram, jag älskar. Hejdå! Oj, gud, jag har druckit för mycket vatten.